Munkedal. Vi ber för genombrott. Vi ber att segerpilen ska fortsätta med det här underbara ändamålet, och det är att sätta eld på plats, på efterplats. Inte på grund av att jag eller någon annan kan åstadkomma, utan vad Jesus vill göra. Halleluja. Och han vill verkligen sätta oss, sätta våra hjärtan i brand. Det finns en sång: det kommer en ny tid där Gud ska sätta våra hjärtan i brand. Halleluja. Och jag känner att mitt hjärta brinner för Jesus, för evangeliet. Mitt hjärta brinner för att han ska bli känd. Precis som Johannes sa: jag måste minska för att han ska bli större. Halleluja. Och när vi har det här i oss, att han ska bli större och vi mindre, då kan han lysa och använda oss mycket, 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 mycket mer än vi vågar ens tänka och tror. Halleluja. Så ikväll, vi börjar med en fantastisk sång, en gammal sång. Tänk när släkt samlas här. Nu är vi här, vi är släkt och vänner, vi är en familj, eller hur vänner? Jag älskar er, jag hoppas att ni älskar mig. Men huvudsakligen är att vi älskar Jesus. Halleluja. Och du som tittar hemma, var med och sjung en känd sång. Jag hoppas att ni kan också se det på skärmen här också. Vi sjunger det tillsammans. Sen direkt efter den här sången så ska vi höra en kort hälsning från pastor Per från församlingen Ordet. Och sen ska vi fortsätta och prisa Jesus uppe i hans namn. Och då ska vi höra första predikningen. Åh, det kommer bli fantastiskt. Och vi kommer att höra Guds ord. Vi kommer att be tillsammans. Tack att du står med oss. Jag vill bara tacka dig som har varit med under den här helgen och stöttat oss i bön. Det är callcenter som är öppet ikväll. Om du behöver prata med någon, så ring till callcenter. Du ser numret. Och så ring till någon som kommer att hjälpa dig. Det fanns under tiden när vi hade våra konferenser, så var det faktiskt så att folk ville bli frälsta. Och det var det bästa vi har upplevt, när folk lyssnar på oss. Och så tänker de, jag måste ringa, för jag vill lämna mitt liv i Jesu händer. Så vi ska be nu att Jesus tänder en eld i dig om du inte känner honom. Halleluja. Det kommer bli så fantastiskt. Tack att du ger också. Tack att du välsignar oss. Under tiden, under kvällen, så kan det blir möjligt för dig att hjälpa oss. Redan efter några sekunder nu så kan du bara swisha om du känner för det. För att vi har ett berg framför oss. Igår pratade jag om berget, eller hur? När det gäller Vision Sverige så har vi ett berg, och det heter 3 miljoner kronor fram till 31 december. Hur ska vi bestiga det här berget? Men Gud har en lösning. Vi ska bara be, och de 3 miljonerna ska komma på vårt konto i Jesu namn. Det ska inte bli svart i rutan efter 1 januari, utan det kommer vi att fortsätta proklamera namnet Jesus. Hur ska detta ske? Jag vet inte. Men precis som Herren sa till Moses: vad har du i dina händer? Jag har en stav. Använd den då, Herre. Åh, vad har jag i mina händer? Jag har dig, Jesus. Jag har min Bibel, och jag har möjligheten att proklamera Jesus Kristus. Så tack att du hjälper oss, vänner, i Jesu namn. Nu sjunger vi, och direkt efter så ska vi höra en hälsning från pastor Per. Oh.
Visst hade vi en härlig kväll igår kväll. Och Herren talade på många olika sätt till oss. Och det som Herren har lagt på mitt hjärta då, det är att Jesus talar till varje människa i hela världen. Problemet är att det är ganska många som inte lyssnar. Men alltså, han talar till alla. Och sen var det som Birger sa igår i sin predikan. Om alltså den drömmen han har haft. Att Gud har en plan för Sverige. Att skaror av människor ska bli frälsta. Och då väckte mig Herren i natt och sa att det är för det var en punkt som jag inte tog med igår i det jag sa. Och det är att han talar till dem som är frälsta, döpta och andedöpta. Och det är de som är de allra viktigaste. För Gud vill använda dig som är frälst och döpt och andedöpt. För att det ska kunna bli väckelse. Oj. Segerpilen. Den blev kvar. Vad bra. Ja. Men förstår ni alltså. Därför är det så här. Att. Vad du som är här som är frälst och döpt och andedöpt och du som lyssnar nu på Vision Sverige, så är det så här: Jesus talar till dig. För det är så lätt, och så många som man är frälst och döpt och andedöpt men har kommit lite vid sidan av vägen i missmod eller i högmod eller vad det är som är orsaken, och som har kommit i diket, och då kan man inte bli det som Gud har tänkt. Så det behövs alltså en väckelse bland oss som är Guds barn, för att det som Gud vill med Sverige, så kan han inte det om inte han får använda dig. Så därför är det så viktigt alltså att du ska bli berörd av detta. Herre, att jag håller mig på vägen. Jag är tacksam för att jag är frälst och döpt och andedöpt. Men att ta kvar den första kärleken. Att inte liksom sacka av lite grann. För du ser i apostlagärningarna på den första pingstdagen, så hade de förberett sig, de här 120 där uppe, för att vara förberedda, öppna för den heliga ande. Gud vill använda dig för väckelse i vårt land. Säg ja. Lyssna på vad han säger till dig. Amen. Yeah.
Hur så fantastiskt att få sjunga Du är helig. Och vi säger ett varmt tack till er så länge. Amen. Det är så underbart. Det låter så bra. Halleluja. Så är de nästan värda. Jag tycker de är värda en applåd till dem. Alldeles snart ska vi få höra den här mannen predika. Han som leder varenda samling i stort sett. Och jag ska strax säga lite mer. Men dessförinnan så vill jag rikta min tacksamhet till tidningen Världen idag. Världen idag som stöttar och stöder det här arbetet. Och där vi känner att vi verkligen vill lyfta fram tidningen Världen idag. En av de få tidningar som stöttar väckelsekristendom. Bär fram vad Guds ord säger gång efter annan. Står på barrikaderna. Och egentligen är det så här att det finns knappast någonting som är så viktigt för oss människor i en församling som att ha det tryckta ordet och ge ut till människor. Och därför säger vi ett varmt tack. Vi uttalar Guds välsignelse över tidningen och vi vädjar till de som ännu inte har tidningen. Bli prenumerant på denna tidning och stöd arbetet. En del säger jag har inte råd. Då kan du göra som vi har gjort vid flera tillfällen. Vi delar tidningen med någon annan. Och så får flera vara med och läsa tidningen. Så Gud välsigna er och Gud välsigna alla som arbetar på Världen idag. Hörrni, så hör ni att vi talar lite grann om det här att ge. Och när jag hörde oss tala om det, hörde Soran tala om det, så gick ett ord upp i mitt hjärta. Och det står så här i Lukas evangeliet. Ge och ni ska få ett gott mått, packat, skakat och rågat ska Gud ge er i famnen. Ty med det mått som ni mäter med skall det också mätas upp åt er. Mm. Vi har en sak som vi håller på med i Vision Sverige. Att bygga en mur av evangelisk kraft i samhället. Vi vill se att det som är raserat byggs upp igen. Vi vill se att Guds ord får bli vägledande över hela landet. Och för att kunna göra det behöver vi massmedia, inte bara i form av tidning. Utan nu har Gud också gett oss flera tv-kanaler. Det är helt otroligt att det finns åtminstone 4 av 5 tv-kanaler som skickar evangelium till det svenska folket. Mm. Och en av dem är just Vision Sverige. Och det är ju så här att vi brukar säga hjälp oss att bygga muren som ska göras. Och så har vi ett pris på varje sten och det är 500 kronor per sten. Och när jag tittar på det här ordet så tänker jag bara, jag tror att många där ute vill vara med och ge en riklig gåva till det här arbetet. Och nu smäller det här. Ja, det var ingen sten som rasade, utan det var någonting helt annat. Det var en sångperm som rasade i golvet. Den blev nog så salig när den hörde mig tala om att nu ska vi vara med och offra. Så den hoppade till av glädje. Och tänk om du skulle göra en riktig insats idag. Du kommer under programmets gång att få våra swishnummer och olika vägar som du kan offra på. Så gör det frimodigt. Och packa det väl. Och skaka det väl. Och se till att det är rågat. Så ska du få se vad Herren gör med dig. Nu är det en glädje för mig att säga. Nu ska vi lyssna till en av Sveriges fantastiska evangelister. Predikanter, förkunnare med smile på sina läppar
och ett glädjefyllt ansikte berättar han om vad Jesus kan göra. Det är en stor glädje, Soran, att jag för en gång skull får säga några ord om dig. Och nu ska du veta att nu kommer vi att lyssna med spänning. Till mig brukar de säga ibland, vi ska dra ifrån dig allt du har. Kommer vi att göra ikväll med dig. Gud välsigna dig att du har den mycket. Ja, stort tack, Birger. Fantastiskt. Oj, och vilken presentation man fick, eller hur? Wow, och en av Sveriges mest kända predikanter. Helt fantastiskt. Och jag kan bara säga tack Jesus, inget annat. Och bara tacka honom för allt han gör i våra liv, eller hur? Han är så bra, Jesus. Halleluja. Om vi bara fattar det, så hade vi gått ut och ropat, precis som Jesus ropade, är det någon som är törstig, kom till mig. Nu har vi honom här inne, han bor i oss. Då ropar vi, och det är därför vi är så tacksamma för Vision Sverige. Det är en plattform som tillåter oss att proklamera namnet Jesus och åka runt över hela landet och predika och sända live. Tänk vilken glädje. För mig är det så otroligt givande. Och när jag tänker, när folk ringer, när de hör av sig. Och jag måste bara läsa ett sms som jag fick idag av en kvinna. Jag vill inte säga namnet, men det var nämligen så här hon skrev. Hej Soran, tusen tack för din predikan i Munkedal. Tänker börja gå emot mitt bergproblem och fortsätta mitt byggande på muren med 500 kronor per månad. Skicka gärna en autogiro, blankett eller på annat sätt få igång ett autogiro. Till dess skickar jag in manuellt. Det blir så intressant att se vad Gud kan göra. Guds välsignelse till kanalen. Så här får vi hela tiden. Folk är glada, folk är uppmuntrade och precis så som vi sa, det ska ske, allt ska ske med glädje. När glädjen finns här inne, då finns inga problem, eller hur? Det finns bara möjligheter. Halleluja, fantastiskt. Tack syster, du som skrev det här. Och det finns många, många fler som skrivit och hör av sig till oss. Och idag tänker jag att vi ska börja kolla lite närmare på vem vi är i Kristus. Martin, har jag stulit din predikan nu? Nej. Halleluja. Det är ju så roligt att den helige ande, han leder oss precis så som han ville. Det är nämligen så här, jag hade ju planerat att predika och Jesaja 42:69. Och så säger Gud till mig, nej det ska inte bli så här. Och jag tänkte, varför? Så kom jag till kyrkan och så säger Birger, Gud talar till mig att jag ska predika och Jesaja 42. Och jag bara, oj, nu fattar jag varför. Varför jag inte ska predika där. Och jag tänker, det är så häftigt med Gud. Han älskar oss. Han vill att vi ska ha det bra. Vi är en familj. Och där du sitter hemma, den lördag kväll. Du kanske sitter, du har ätit, du mår bra. Och nu ska du höra vad Jesus har gjort för oss. Så vi ber nu efter den här helgen i Munkedal. Att Herren ska verkligen tända oss på nytt. Så att vi förstår både med fysiska öron, ögon och allt vad vi har. Men också de andliga ögon och öron och allt vad vi är i Kristus Jesus. Halleluja. Det är ju välkända versar. Och vi har ju många gånger sagt, predikat över det. Tills Gud har visat mig att jag får stanna lite grann i någonting som, det finns någonting som heter i Kristus. Och jag tänkte, om någon är i Kristus, är han alltså en ny skapelse. Det är nämligen så här att man bara säger, ja jag är med, jag är en ny skapelse i Kristus. Men låt oss börja tänka på att det finns en plats faktiskt. Det finns en plats som du som är en ny skapelse, plötsligt så hoppar du in i någonting som du inte var innan du blev född på nytt, eller hur? Du är en ny skapelse. Det här gamla är förgånget. Alla synder är förlåtna. Gud har sagt, jag ska
Jag bara utplånar alla synder, kastar dem i glömskans hav och jag känner dem inte. Jag kommer inte ihåg dem längre, utan du är ren, du är min, du är en ny skapelse. Halleluja. Och jag läser vidare. Jag är då i Kristus Jesus. Halleluja. Plötsligt sådan som bodde, som levde innan Kristus, han gjorde massa dumheter, men när jag kom in i Kristus, då är jag en ny skapelse. Och jag kan bara säga tack Jesus för detta, för jag vill inte vara den gamla sådan, jag vill vara den nya sådan. Halleluja. Och när jag är i Kristus, då kan jag predika. Och i första Korintierbrevet 1:24 så står det så här: men för de kallade, både judar och greker, både svenskar och kroater och norskar och alla människor, vi är kallade att vara i Kristus. Så vad gör vi? Vi predikar vi Kristus som Guds kraft och Guds vishet. Halleluja. Jag tänker inte berätta om vad Gud, vad Herren har gjort för bara 2000 år sedan. Och vad Herren har gjort i Gamla testamentet. Ja, det är fantastiskt att läsa. Men nu lever vi i den här generationen. Vi lever det 2022. Och det är fullt möjligt för oss att göra samma saker som Jesus har gjort. Varför? För vi predikar Guds kraft. Halleluja. Vi predikar inte om, det har hänt då. Men nu kan vi bara läsa och bara, om jag hade bara varit där tillsammans med Petrus och Johannes. Om jag hade följt Filippus på hans resor. Om jag hade varit där, Stefanus var där. Men du var inte där. Nu sitter du här. Nu sitter du där du är och vet, du vet att du är i samma Kristus som både Petrus, Johannes och Filippus och Stefanus. De predikade Guds kraft och Guds vishet. Och det gör vi också. Halleluja. Och när du gör det, då vet du vad som händer. Då har du Jesus bakifrån som pushar dig. Ja. Så säger, klappa på axeln. Min son, min dotter, jag älskar dig. Fortsätt att predika mig. Fortsätt att predika min kraft. För den kraften finns i dig. I mig, jag kan inte göra någonting. Men när jag ber i namnet Jesus, då händer det saker. Då händer det saker. Jag minns när min mamma, för några år sedan, så var jag i Kroatien i en kyrka. Och så var det en kvinna som ingen visste vem hon var. Men det var en musikkonsert. Och så hon sitter framför mig. Och jag kommer och så sitter jag där. Och så pratar jag med lite kompisar. Och så börjar konserten. Och jag ser att hon gör massa konstiga tecken och bara, jag känner det här, atmosfären förändrades och jag tänkte, vad är det? Jag känner inte Kristus där. Så jag började be i tunga. Och så fort jag bad i tunga bakom henne, så här, så att hon hörde lite, det är inte så här högt, utan det var konsert, så jag bara, och så fort jag gjorde detta så stannade hon och tänkte, vad är det som händer? Och jag tänkte, jag lekte lite grann, jag började be, så slutade hon, jag slutade be, så började hon. Jag tänkte, det här är häftigt. Gud, fantastiskt. Herren är så mycket starkare än de här demonerna. Men vet ni vad som hände? Efter ett tag hon vände sig och jag fick en sån blick. Så jag bara, vad är det? Jag gillar inte den här blicken. Och hon bara gick upp och gick ut. Jag lämnade till Sverige och jag åkte till Sverige då. Men hon kom ihåg mig och mina föräldrar och hon hatade oss. Så till den delen att hon kom till min mamma en dag och så säger, mamma, du är Sorans mamma. Ja, jag har bakat bröd till dig. Och mamma älskar nybakat bröd. Så säger mamma, okej, tack så jättemycket. Det luktade gott. Och så började hon äta. Och så åt hon, och så hälften stoppade hon i kylen. Och efter ett tag så ringer mamma och så säger hon, Soran, jag vet inte, du måste be för mig, min son. Här nere så börjar det växa ut som en tagg, så en rostagg. Så det växer ut och det gör så ont, så nu är det 2 centimeter ute som en tagg.
Och jag bara, okej, i Jesu namn, vad är det som har hänt? Så vi bad för mamma och Gud helade henne. Men så säger mamma, vet du vad som hände? När du bad, så precis samma dag så ville jag äta resterande brödet som fanns i kylen. Hon kom ihåg det här, det finns en liten del, en liten bit. Så började hon tina upp det här brödet och började skära. Och då kände hon att det var någonting i brödet. Och så öppnar hon brödet och så ser hon en rostagg i brödet. Samma tagg som började växa där nere. Och då tänker hon, tänk att jag är i Kristus. Min son som är i Sverige, han bad för mig. Och det här atmosfären av att Jesus, vi är nya skapelse. Och demonerna kan ingenting göra. Och han bad för mig. Och vet ni vad som hände under natten? Så vaknar hon och taggen ligger bredvid på lakan. I Jesu namn. Jag tänker, Jesus, vi ska göra samma saker som Jesus har gjort. Bara om vi tror och litar på att han gör det, inte du och jag i egen kraft, utan han gör det. Så när du är en ny skapelse, du kan göra så. Du kan be i Guds kraft, för det kommer att ske. Det är inte min eller ditt namn vi ber, det är i kraften av Jesus Kristus. Och det finns ju så mycket som händer när vi ber. Jag minns förra året, jag skulle be eller predika i Afrika via Zoom. Och så tänkte jag, Jesus, tack att du är i mig. Jag brukar ju också, när jag förbereder mig, tack Jesus att du är i mig. Och jag tackar att jag kan predika. Jag är i dig. Fader, vi är ett. Och jag bara, du vet, man bara är i Kristus, så kan man göra så, eller hur? Man ska inte vara blyg, för det är vår Herre som lyssnar, som är för oss. Och så ska jag berätta om elden. Jag ska predika om elden. Och så predikar jag på Zoom. Och så jag predikade kanske 45 minuter. Så ringer en kvinna från USA som har lyssnat på predikan. Och så berättar hon, jag måste bara vittna vad som har hänt. Okej, berätta. Så säger hon så här, när du predikade, jag var så inne i predikan. Jag hade ju mobilen där och jag körde. Och så tittade jag, men jag såg inte att jag gasade för mycket. Och så jag blev stoppad av polisen. Så polisen stoppade mig och så kom och knackade på rutan. Men du var fortfarande på Zoom och predikade om elden. Så jag drog ner rutan och så polisen bara, hello, do you know why I stopped you? No, why, what did I do? Och så predikar jag elden från telefonen. Och polismannen, han bara, vad lyssnar du på? Och det var en man från hon visste inte vad han ska säga. Och jag predikade på engelska naturligtvis till afrikaner. Och han stod där och så tittade han. Och kanske 30 sekunder och lyssnade. Och hon visste vad hon ska göra. Så polismannen, han visste inte vad han ska göra. Så säger han bara så här, God bless you, go. När vi är i Kristus så kan han göra så mycket mer än vi vågar tänka och tro. Halleluja. Han är för dig, min syster och min broder. Han vill välsigna dig. Och den här systern, hon var bara, tack Jesus att du predikade elden, för det räddade mig höga böter i Jesu namn. Han är i oss och han vill att du ska få komma in i det här, på det här området där han är. Det är ju väldigt intressant. Det står faktiskt i Judas kapitel 1 och vers 21. Det är bara ett kapitel i Judas. Och i den här svenska översättningen så står det så här, kapitel 1 och 21. Håll er kvar i Guds kärlek. Men engelska översättningen, jag ska läsa det här. Jag tycker det är ju mycket, mycket bättre. Och det står så här, det står i kapitel 21 så här. But you, dear friends, carefully build yourselves up in this holy faith by praying in Holy Spirit. Och så kommer det. Staying right at the center of God's love. Det talade till mig. Gud har en plan för ditt liv och för mitt liv, eller hur? Och så säger han, om du älskar mig, håll dig kvar där jag kan nå dig.
Så jag tänker hela tiden, Herre, jag har ju ritat det här cirkeln där jag fungerar. Jag vill inte leva i världen och i kyrka, i världen och till kyrka. Jag vill ha den här underbara cirkeln där hans kärlek kan nå mig, där hans välsignelse kan nå mig, där hans uppenbarelse kan nå mig. Så jag får börja prisa honom och ära honom, för jag vet att här inne så är jag bevarad, jag är beskyddad, jag vet vem jag är i honom. Så säger Herren, stanna kvar där, för då ska jag leda dig. Du kommer att få se att jag leder dig, jag öppna dörrar. De dörrarna du bara kunna drömma om, jag kommer öppna. Men om du bara stannar. Men vi människor, vi vill gärna, precis igår sen så, ja, GPSen säger vänster och jag tar höger. Jag vill gärna testa, hur är det att gå den här vägen? Och så säger Herre, men du lämnar ju det här området där jag kan nå dig. Min kärlek kan nå dig. Så låt, kom tillbaka till mig. Kom tillbaka, för i Kristus, det betyder att han är en person, eller hur? Men han är också en plats. Plats där han är. Platsen där du får möta honom. Och det bästa platsen för mig, det är bönekammaren. Där möter jag Jesus one to one. Eller hur? Jag har ju två platser. Jag har ju hemma, det har ju bönekammaren, när det regnar, när det är mörkt. Men så fort det blir vår så har jag kanske 200-300 meter ifrån mitt hus ett berg där jag är ensam. Och jag har bett där i över 20 år. Och det var ju mossa på vad heter det? Ni kan komma fram till mig efter mötet. Jag kan visa er hur det ser ut efter 20 år när jag vandrar där och ber. Det ser ut så här, en åtta. För att när jag trampar så blir mossa bort. Och så går jag precis samma gång. En åtta så här i 20 någonting år. Men där möter jag Jesus. Halleluja. Så jag tog ett kort och bara, när det är vinter och när jag trampar i snön, så ser jag mina fotsteg tillsammans med Jesus. På våren, mossa på alla andra ställen, men inte där jag trampar. Och då tänker jag, Herre, tänk att jag möter dig här. Det är ju min plats. Och det är, hade du kommit dit så hade du kanske sagt okej, okay, det är fantastiskt, men det är ju min plats. Halleluja. Jag vill gärna se vad din plats är, för då kan vi tillsammans glädjas åt det här faktum att han älskar oss, han är för oss. Halleluja. Så kunskapen om Gud, Guds vishet och Guds kraft, det är det mest fantastiska att vi kan predika. Och så kan vi också säga, broder, om du ser en broder, om du ser en syster som hoppar ut från den här cirkeln, så kan du säga, jag vet, du vill testa det, du vill smaka på det där, men kom tillbaka till Jesus. Jag vill rikta mig mot dig som tittar just nu, och så kanske du vill smaka av det här världen. Det är inte värt, min vän, det är inte värt. Det kanske smakar för ett kort stund, men nej, det är inte värt. Och jag glömmer aldrig en predikant från Alaska predikade, och jag hörde det här predikan. Och då, jag glömmer det aldrig, jag har predikat det och sagt det här så många gånger. Men det är värt att lyssna gång på gång på gång, för det är någonting som vi måste tänka hela tiden på det. Det är nämligen så här att där i Alaska så har de svårt att fånga vargar. Och så tänker de, nej, men det är omöjligt att fånga dem. Så gör de, vad gör de då? Då tar de ett väldigt, väldigt, väldigt lång kniv. Och så dödar de en höna eller kyckling. Och så tar de kniven i snön och i blodet. Och i snön och i blodet. Och så bygger de en sån här blodisglass, kan man säga så här. På själva kniven. Och så blir det väldigt tjockt. Det är kallt och det är blodigt. Och så på natten så skaftet in i snön. Och så går de och lägger sig. Och på morgonen så ser de bara spår. Blodspår. Och så följer de efter de här spåren. Och efter några hundra meter så ligger vargen död. Och vad som hände, det är att vargen kände blodet.
Och då kommer den fram till den här ispinnen och börjar slicka, och det är så gott, det är blodet. Men fram tills dess att han kommer verkligen till själva kniven, så har tungan så bedövad så han inte känner när han tar i kniven. Och då får han ännu mer färsk blod från sig själv, men han känner inte av det. Och då förblöder han. Och då ser det här pastorn så här: så är det när vi leker med synden. Det är så när vi leker med synden, när vi hoppar ut från den här platsen där Gud kan möta dig, så börjar vi slicka det här ispinnen. Och så i början så kanske är det väldigt gott, och det är väldigt, vad roligt det är, eller hur? Men tills dess vi kommer till själva kniven, så är det för sent. Så Gud säger till oss ikväll: gå ingenstans, kom tillbaka. Var i mig, så ska du få se att du kommer att börja underbara saker. Och jag tänker att vi kan gå till andra Korinthierbrevet 2. Och det kommer vi att få se någonting som är helt fantastiskt. Underbart, jag älskar det här som vi kommer att läsa. Kapitel 2 och verserna 14 och 15. Andra Korinthierbrevet kapitel 2 och vers 14. Då ni redan delvis har förstått om oss att vi är er stolthet, liksom ni är vår stolthet på Herren Kristi dag. Därför, jag skrev fel. Var det första? Förlåt mig. Men det står 2:14. Nu har jag skrivit det i all hast, så det är ju... Jag måste bara kolla. Förlåt mig. Andra Korinthierbrevet 2:14. Nej, jag vet inte vad. Men det står så här att vi luktar Kristus. Det står så här: ni kommer in nära honom och så får ni ett doft av Kristus, står det där. Och det är ju fantastiskt att när jag kommer till ett plats, så doftar jag inte Dior eller Chanel eller på något annat som jag sprutar på mig, utan jag doftar Kristus. Halleluja. Det är bästa doften man kan ha, eller hur? Så det kommer på en plats. Vi var ju på ett möte i Lilla Edet. Och har ni hört om Buck Hudson? Ja, ni har hört det. Ja. Han är ju väldigt så här, speciell. Och han är ju... Ja. Och så sitter jag precis där i Folkets hus. Och så mitt i predikan så pekar han på mig, och så kom fram. Och så, är det mig? Ja, du, kom. Och jag kommer, och det är kanske 100 personer där i Folkets hus. Och han predikar, han stoppar det. Så kommer jag fram till honom. Och så han bara tittar på mig, kommer närmare och närmare. Och så börjar han göra, om mitt huvud är här, så han börjar sniffa. Och så här. Och jag tittar på honom. Hallå, luktar jag så illa? Jag vet inte. Och han bara... Oj. Och alla börjar skratta. Och så nästa ord från honom: det var ännu sämre eller värre, tycker jag. Så han säger så här: du luktar får. Jag tänkte, jag har inte varit nära får. Hur kan jag lukta får? Jag har inte varit i stallet eller någonstans. Men han säger, varför skrattar du? Och alla dog där nere, vet du, och skratt. Och jag bara, jag visste inte vad jag ska göra. Så, du kan sätta dig. Och jag bara, var det allt? Kom fram, sniffa, du luktar får. Och så... Och alla bara tittar på mig, och jag gjorde också så. Och så efter mötet, så jag tänkte, jag måste gå fram till honom och fråga, jag fattar ingenting nu. Och så säger jag: Back, kan du förklara för mig, vad menar du med att jag luktar får? Fattar du inte än, säger han. Nej, förlåt mig, jag gör inte det. Det är det bästa som du kan önska dig.
Jaha, men förklara, jag fortfarande förstår inte. Men fåren känner av doften av herden. Och fåren följer efter herden på grund av doften, halleluja. Doften, de känner av herden. Han luktar får och fåren luktar herden. Och fåren behöver inte göra någonting annat. Eller herden, fåren följer efter herden. Och det har jag upplevt när vi var på bibelskola i Jönköping. Och så Leif Svensson, han som omkom i Estonia, han var ju min lärare. Och så tog han oss till Viebäck folkhögskola. Och så var det en massa får. Och så herden står bredvid oss. Och så säger herden till oss. Och vi är kanske 15 i klassen. Så säger herden: kan inte ni ropa på alla dessa får att komma fram till er? Och vi... ingenting hände. Och vi försökte i några minuter. Och han bara tittar på oss och bara skrattar. Och så säger vi: nej, det går inte. De lyssnar inte på oss. Vill ni att jag ska försöka? Ja, säger vi. Och Leif, han visste exakt vad som kommer att hända. För han har varit med herden många gånger. Varje år, nya människor som går bibelskola. Och ingen fattar någonting, eller hur? Och så säger han: nu visar de nu. Och så herden bara: kom! Jag såg öronen på fåren. De vände sig och sprang allihopa mot rösten. Och så ställde de sig framför honom. Och så säger Leif: fattar ni vad han har gjort? De känner både hans röst och känner hans doft. Halleluja. Och detta är så fantastiskt för mig. Jag känner min faders röst. Jag känner hans doft. Och jag vill dofta precis som han doftar. När folk möter mig, så jag ber att de vill ha det jag har. Och det har hänt några gånger. Men jag vill inte prata så mycket om mig själv. Då tror folk: åh, du är bara så här. Men när du går med Herren, då händer det saker hela tiden. Du är ju i honom, han är i dig, du är en nyskapelse, halleluja. Och när du är i nyskapelse, så är du någonting som Petrus säger i första Petrus 2:9. Och med detta så kommer jag avsluta min predikan, för vi har fantastisk predikan att lyssna om bara några minuter. Birger, halleluja, jättebra att ni förbereder er. Första Petrus 2:9 står det så här: men ni är ett utvalt släkte, ett kunglig prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Halleluja. Vad är du och jag? Vi är kungliga präster. Halleluja. Och det är de, både kungar och präster, var det enda i Gamla testamentet som kunde offra. Har ni märkt det? Har ni sett det genom hela Bibeln? Det är bara präster och kungar. Och vi är ju både kungar och präster i Guds rike just nu. Så vad vi ska göra idag, vi ska göra precis som Romarbrevet 12. Att vi ska lägga oss själva på altaret, eller hur? Och så säger: Herre, det enda jag har, du har här. Jag lägger mig själv på altaret. Jag vill att du ska tända på elden. Förtär allt som, och ta bort allt som finns i mig, som inte ger äran till dig, Jesus. Nu lägger jag mig på altaret för att du ska kunna leva genom mig. Åh, det är det bästa som finns, att Herren tänder på elden, Jesu namn. Det är därför Moses, när han kom till den här brinnande busken, han undrade: vad är det som händer? Det brinner, fast det brinner inte upp. Så är det med dig och mig. Halleluja. Vi brinner för Jesus, men vi brinner inte upp. För han bara tänder på mer syre, på mer kraft, mer kunskap, mer. Varför? För den här världen måste höra om honom. Om hans kraft, om hans vishet, om hans godhet. Han är mäktig att göra under. Han är för dig, min vän. Han älskar dig så mycket. Halleluja. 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 Och han kallar oss från mörkret
in till sitt underbara ljus. Vem vill bo, vem vill leva i mörkret när det finns möjlighet att leva med honom i ljuset? Halleluja. Kan inte ni spela bara lite grann? Tack Jesus. Herre, jag ber just nu. Det här doften som kommer från dig. Rör vid varje person här inne i lokalen. I Munkedal församlingen ordet. Och alla som tittar just nu på Vision Sverige. Jesus, jag ber att du rör vid varje människa. Fader, jag ber att nu får varje person avgöra och rita ett streck, en cirkel runt omkring sig och berätta för dig och för sig själv: jag hoppar inte ut. Jag vill vara i det här centrum där din kärlek kan nå mig. Älskade Jesus, jag ber att du kommer att välsigna varenda en som gör detta, som avgör sig själva idag att jag vill aldrig mer synda. Man kan lova det många gånger. Nyårslöften. Åh, det här är ingen nyårslöfte. Det är någonting mellan dig och Herren. Herre, i min egen kraft så klarar jag inte av det. Men Gud, med din kraft så klarar jag detta. Jag vill dofta dig. Jag vill komma till ljuset. Jag vill vara fri i Jesu namn. För Gud har så mycket mer för oss. Och jag tackar dig helige ande för den här möjligheten att vi har kunnat prisa och upphöja Jesus. Kom helige ande just nu. Halleluja. Ska vi bara prisa och upphöja hans heliga namn. Där du är hemma, lyft dina händer. Börja prisa honom, upphöja honom. För han är värdig. Han är värdig att ta emot all lov och pris och ära. Åh, jag tackar dig Jesus att du förändrar oss. Åh, att du kallar oss från mörkret till ljus. Vi ärar dig och prisar dig. Du den allsmäktige. Åh, vi bara ärar och prisar och pekar på dig i Jesu namn. Halleluja. Amen. Genom Jesu blod, tack att jag får komma fram till nådens tron. Jag får mättas vid ditt bord. Smaka blod. Tack att jag får komma.
fester. Allt lever lugnt och tyst. När han såg på mig och sa: jag är ljus och glädje, jag är kamp och strid. Jag står vid din sida. Vilket budskap. När jag har suttit ner och lyssnat till min kära broder Soran, så är det någonting som har börjat röra sig i min inre värld. Och jag tänkte fråga er, kan ni den här härliga sången "Vi står på helig mark"? Om ni har den så skulle jag vilja att vi tar den om en liten stund. Men jag har ett mycket viktigt ord till dig, syster, som sitter där nere och är gift med Ruben. Jag ser en Guds hand röra vid dig. Jag ser en Guds hand torka smärtans tårar. Jag ser en Guds hand tända en eld i ditt liv. Jag vill bara uppmuntra dig och säga: den här kvällen är en förändringens kväll för din kropp, för din hälsa. När jag upplever det här så känner jag bara ett sånt underbart välbehag av den helige andes närvaro. Hade ni den där sången? Ja, ja, men vad härliga ni är. Alltså, vi har så gott om tid. Så jag tycker verkligen att vi ska vara inför Guds ansikte några minuter innan jag ger det budskap som Herren har lagt på mitt hjärta. Så led oss in i den här fantastiska kören. Halleluja.
Sätter och sjunga. Så jag verkligen ser de där änglarna på den heliga marken. Änglar som rör vid er. Man ska egentligen inte göra så här i tv-program. Men jag måste lyda Gud med er. Och jag ska bara dela med mig vad jag ser Herren göra. Alltså det är så, håret reser sig på mig när jag ser vad Gud gör. Och jag ska börja med dig syster som sover i mannen här. Jag bara ser att Gud rör dig. Det är på helig mark. Och en levande Gud låter det strömma kraft ner i din varelse. Jag ser hur Herren bara rör och löser ut så många. Jag ser dig älskade broder. Jag ser hur Herren bara välsignar dig. Hur den levande Gud rör vid dig. Och Herren har bara viskat i mitt öra. Det finns erfarenheter som du har gjort för många år tillbaka sedan, som har liksom etsat sig fast i ditt inre och blivit som sår. De läker Gud nu. Åh, halleluja. Jag ser Herrens härlighet över hela kyrksalen. Och vi är på helig mark. Jag ser en Gud som älskar er så mycket. Jag ser en Gud som bara vill röra vid er. Jag ser änglar som räcker ner sina mäktiga händer. Jag ser en Herre som kallar människor och som vill göra dig brinnande i din ande. Halleluja. Halleluja. Jag står på helig mark och jag ser Guds änglar överallt. Det är inga fantasier.
Men jag vet att den Jesus jag predikar, han berör varenda en av er. Jag ser en liten syster här nere med svart hår och glasögon som sitter upp i håret. Jag bara ser att Jesus rör vid dig nu. Jag ser att det går en kraft ifrån den eviga världen in i dig. Jag ser en himmel som är intresserad av att möta dig och det dina. Halleluja. Åh, jag ser denna härlighet. Oj, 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 oj. Halleluja. Vilken Gud vi har. Vi står på helig mark. Halleluja. Broder där inne, längst in med glasögonen. Jag ser ett par sårade händer läggs på dig. Och bara gör ett under. Om jag uttrycker det på det här viset, varenda cell i din kropp blir nu genomliden av Herrens härlighet. Och Herren ska röra vid dig på ett sånt underbart sätt att du står där helt förundrad och funderar på vad var det egentligen som hände. Herren rörde vid dig. Halleluja. Här inför dig på helig mark. Och så ser jag en Herrens ängel står vid din sida. Käre broder, föreståndare för verksamheten, som tycker och tänker emellanåt, Gud, det måste snart komma en ersättare. Börjar bli gammal, men Herren ska ge dig ny styrka och ny kraft och beröra dig så att du mäktigt förnyad står som Josua eller som Kaleb och säger: ännu idag är jag lika stark som den dagen då Herren sände mig åt stad. Vare sig det gäller strida eller vara anförare, stå i tro och gå i tro. Varsågoda och sitt ner, älskade vänner. Det är lite konstigt ibland, hör ni. Ibland känns det som vi börjar med avslutningen och slutar med början. Men det är viktigare att lyda Gud än att följa ett specifikt program. Det är viktigare att höra orden ifrån nådatronen än att fullfölja ett program efter alla konstens regler. Och min kära broder Soran, han säger gång efter annan: ta rejält med tid. Och jag brukar säga till honom att jag behöver inte så där jättemycket tid, men ikväll kanske jag behöver lite mer tid. Alltså, det är så härligt att höra er spela. Vet du, jag tycker att du ska sitta kvar medan jag predikar. Då ska du spela lite det Herrens ande leder dig till. Får gärna vara med på basen också om du vill. Men vi behöver ingen sång alltså, utan bara musik. Lite sådär soft. När du känner hur Herrens ande leder dig. Jag fick uppleva, vi fick uppleva hur Gud var med oss igår kväll. Och jag talade då omkring det tema som vi har under den här helgen. Ingenting är omöjligt för Gud. För Gud är allting möjligt. Och vi tror att himlen är och färde. Ikväll tänker jag tala över ordet som vi hämtade i Jesaja 42:9. Det är inte så att jag knyckte texten för Soran, utan det var bara det att Gud sa: den där ska du tala om. Och så säger Gud till Soran: du ska inte ta den ikväll. Ibland hoppar texterna som småpojkar omkring oss och ropar: ta mig, ta mig, ta mig. Och det är väldigt skönt när det är så, men det är också bra när vi känner vi har fått ett ord av Herren.
Och jag upplevde när du talade, Soran, att du hade fått ett budskap ifrån en levande Gud. Det har jag fått ikväll också. Jesaja 42 och den 9:e versen står det: se, vad jag förut förkunnade har kommit. Nu förkunnar jag nya ting innan de visar sig. Låter jag er höra om dem. Vilket fantastiskt ord. Vad jag förut förkunnade har kommit. Det betyder att Herren har talat och han har fullföljt det han har talat. Ibland har vi inte sett det. Men om vi tänker riktigt noga efter, så har vi sett mycket av det Gud talade med oss om. Och vi har sett det gå i uppfyllelse. Men nu, säger han, Jesaja, nu förkunnar jag nya ting innan de visar sig. Och jag låter er höra om dem. Och det är det här som är mitt budskap den här kvällen. När jag studerar min bibel märker jag mycket väl att vi är på gång in i en ny, spännande och kanske helt avgörande tid. På kort tid, väldigt kort tid, har så alldeles oerhört mycket hänt. Och det som hänt handlar om saker, ting, händelser som skrämmer oss. Ting som gör oss oroliga. Det handlar om så häftiga skiften att vi inte riktigt hänger med i allt det som sker. Och så står vi där och undrar, Gud, vad är det som sker egentligen? Dessa nya tider innebär oerhört stora påfrestningar för tusentals och åter tusentals människor. När fredstider avbryts av orostider, då vapenskrammel blir allt häftigare, så som vi hörde nere i Europa, i Ukraina idag. Vapenskrammel, häftiga ord och storvulna ord. Vi upplever att det är tider, andra tider. Den sociala välfärdssamhället som vi har byggt upp i egen kraft många gånger har fått djupa sprickor, vilket innebär att mycket av den trygghet vi skapade för våra familjer och våra efterkommande har blivit kraftigt urholkade. Jesus, som är Nya testamentets absolut största profet också, han talade om att det här skulle ske i den tid vi kallar förändens tid. Och han säger, så som det var i Jesaja dagar, så ska det bli också i ändetiden. Men jag ber himlens Gud hjälpa mig att förkunna på ett sånt starkt sätt den här kvällen och på ett sånt lättfattligt sätt att ingen misstolkar det som jag önskar bära fram den här speciella kvällen. Vi lever i det som jag skulle vilja kalla den andliga vinterns tid. Vi har levt i en riktigt kall och jobbig vinter. Det har varit, som ett uttryck vi har i Sverige, det har varit en riktig vargavinter.
tron har prövats. Livet med Gud har prövats. Och många har skakat. Och tyvärr, väldigt många har fallit. I avsaknaden av den varma golfström som evangelium om Jesus utgör i människors liv har gjort, har skadat oss så att empati och medkänsla med de sargade har kallnat. Och många människors känsloliv har blivit djupfryst. Dagligen hör vi om den oerhörda våldsvåg som nu inte längre är begränsad till våra storstäder utan också når in i de små samhällena. Jag läste i eftermiddag en liten nyhetsgrej ifrån den väldigt lilla staden Askersund. Fyra människor anhållna för mordförsök. I en liten stad där en gång evangelium hade segrat, där pingstförsamlingen har tvingats sälja sin kyrka till kommunen och hyr nederlokalen av kommunen. Då är det varje vinter. Men min förkunnelse ska inte sluta vid varje vintern. Nej då, jag har någonting annat som jag vill säga som är mycket viktigare. Men jag måste få oss att förstå allvaret i tiden. Många människors känsloliv har alltså blivit djupfryst. Vi ser det när unga pojkar, de har just vuxit ur barnskorna, då de lär sig hantera pistolen, eller rättare sagt inte har fått lära sig att hantera den, och så skjuter de vilt omkring sig mitt inne i bostadsområden. Mina vänner, om inte det här skakar om Sveriges kristna så att vi på nytt börjar fasta och bedja, så kommer landet att möta en våldsam svår tid. Men jag har hört Herren tala, och han säger att än idag kan vårregnet börja falla mitt i den kallaste vintern, och ni ska få uppleva att om ni öppnar er för mig, då ska saker hända. Det är vad Herren vill göra. Tyvärr och denna varje vinter också trängt in i många församlingar. Församlingar som Gud hade ämnat skulle vara ett tronsfäste. En plats där människor blev befriade. En plats där människor började jubla. Men många församlingar har förlorat värmen i Jesus. Men Jesus har inte givit upp. Nu ser jag något som händer. Jag ser att den hårda andliga vintern vi upplevt håller på att knäckas av vårliga vindar som börjar blåsa här och var. I förberedelsens stund kommer jag plötsligt, fastän jag är 78 år, att tänka på en barnsaga som jag hörde när jag kanske var 7-8 år gammal. Jag lovar, jag har inte tänkt på den en enda dag under alla de år som har gått
sedan jag var en liten pojke. Men så sitter jag och skriver den här predikan, uppfylld av Herrens ande, och så dyker barnsagan upp. Och man tänker, men Gud, vad vill du med det här? Och det enda jag kom ihåg ifrån den barnsagan, det var kung Vinter, farbror Rimfrost och gumman Tö. Så jag tänkte jag måste friska upp lite granna. Och det finns ett väldigt bra program i våra telefoner som heter Google. Så jag tänkte jag får väl googla på dem. Och så googlade jag. Och då fick jag reda på att det var Elsa Beskow, bara drygt 20 år gammal när hon skrev den här sagan. Så skriver hon om en liten pojke som heter Olle, som får ett par skidor i julklapp. Nu tänker jag inte utveckla Olles upplevelser i sagan, utan plötsligt började den heliga ande tala till mig och säger, det här berättelsen vill tala om för dig att ni lever nu i en tid då ni ska gå från vinter till vår. Ni lever i en tid då ni ska börja se gumman Tö komma. Och jag satt där och funderade, men vad i all världen ska jag säga om gumman Tö och om farbror Rimfrost? Det gick inte lång stund förrän hela bilden klarnade och jag hörde Herren tala. Låt gumman Tö bli för dig bilden på samvetets uppvaknande, på syndaånger och den väckelselängtan tusental och tusental bär på i landet Sverige. Herre, Herre, jag är ju beredd att säga som Elia, jag är ensam kvar. Men du svarade honom, jag har gömt 7000 man som inte har böjt knä för Baal. Det är så många som har böjt knä. Böjt knä för kung Vinter. Hälsat kylan välkommen. Hälsat de väldiga drivorna av smuts välkommen. Och sett detta elände som håller på att förstöra landet. Men vi behöver gumman Tö som får oss att börja gråta. Under flera månaders tid har Herren ställt en fråga till den här predikanten som inte är något märkvärdig utan är en enkel människa, men en syndare frälst av nåd. Så har han ställt frågan, när grät du för syndare? När grät du för de misslyckade? När rann dina tårar för att det inte brinner i församlingen? När grät du för dina släktingar, dina nära och dina kära som ännu inte frälsta? Och jag kände, Gud, kom över mig igen. Låt den där samvetets röst vakna på nytt igen. Vinterns iskalla rimfrost vill till varje pris att vi ska böja knä inför kung Vinter. Men det finns ett folk som vägrar böja knä. Det är det folk som begär och längtar efter en andlig vårtid.
Vet ni, ibland tänker jag, och jag säger ibland till Gud, Gud, du vet, jag beundrar de där predikanterna som får folk att skratta och jubla. Och jag har till och med bett, Herre, kan du inte låta mig få bli sådan? Kan inte jag också få dra en rolig historia? Och folk ligger dubbla i skratt i bänkarna. Det har Gud sagt. Jag har inte kallat dig till en stand-up comic preacher. Jag har kallat dig att bära fram ett budskap som jag har gett dig. Mina älskade vänner, Gud är ofärdig över landet. Vi tänker inte böja knä. Vi tänker då rakt inte böja knä för alla de propåer vi får ifrån en mängd olika människor. Vi tänker låta bli att göra det. Vi kommer att göra som Daniel. Vi går till bönestället som vi brukade göra. Vi kommer att ropa till Gud som vi brukade göra. Och du kommer att uppleva, om du gör det, kommer du uppleva det David upp, det Daniel upplevde när han blev kastad ner i lejongropen. Bland hungriga lejon. Vrålande lejon. Men de kastar ner Daniel där. Ja, det är roligt att du talar om att hon luktar på dig. Då kände lejonen. Den där, den smakar inte gott. Han äter vi inte. Och så tillslöt Gud lejonens skap. Och så kommer kungen. Och kommer kungen. Daniel. Har den Gud du så ivrigt dyrkat, har han kunnat rädda dig? Då står inte David med knyt, eller Daniel med knytnäven och säger, han har räddat mig. Men nu ska du få känna på det rejält med smörj. Han säger inte det. Han säger, må du leva i vinnerligen och konung. Den Gud jag dyrkar, han har räddat mig ur lejonens skap. Jag har inget ont gjort. När jag förberedde mig det här mötet så sa Herren, hälsa mitt folk att tuffa tider verkar. Men i de tuffaste av alla tider ska ni få se min härlighet. Min härlighet, min härlighet. Lyssna nu allt Guds folk. Här i Munkedal, men också ut över hela Sverige. Inledningsvis sjöng vi så underbart tillsammans. Tänk när släkt och vänner alla mötas där. På den gyllene stranden skiljas aldrig mer. Men vet ni, jag har en känsla av att vi behöver ändra texten. Och så behöver vi börja sjunga, tänk när släkt blir vänner. Hur många gånger har vi inte talat illa om varandra? Hur många gånger har vi inte sagt att de där, de är konstiga och underliga? Vet ni, Gud vill att vi ska sluta med det. Gud vill att vi ska börja bedja. Att vi ska börja ropa till himmelens Gud om en helt ny tid. En vår är på gång. Jesaja har en hälsning från Gud till folket som han betjänade. Samma hälsning har jag den här dagen till oss alla som bor och bygger detta land. Jesaja hälsning löd, nu förkunnar jag nya ting. Innan de visar sig låter jag er höra dem. Det var så vi läste i profetboken Jesaja. Även om vinterns grepp fortfarande håller många nedfrusna och den andens iskalla rimfrost ännu råder,
börjar isen att smälta. Jag hör det pålar i små bäckar av väckelsekraft här och var i landet. Jag ser att det börjar blomstra lite överallt i landet. I oktober förra månaden så var jag och min fru på en predikoresa till Stigsjö som ligger ända uppe i Ångermanland, långt upp i landet från oss räknat. Jag och min fru gick den ena promenaden efter den andra i det vackra höstvädret. En dag stannade vi till, alldeles förvånade ser vi vårblommor. Såna som börjar växa i maj månad eller tidigast i april. Det var blåklockor. Och så går vi en liten bit till, så ser vi plötsligt lupiner så här höga från det här golvet räknat, i alla färger. Och vi stod och såg på det. Så säger Gud: jag har velat visa dig en sak. Så som du ser och förundras över vårblommorna här uppe i det kalla Ångermanland, när hösten egentligen skulle ha torkat ner och frusit ner alltihopa, det kommer jag att göra i landet Sverige. Det kommer att växa ut med vägrenen, ut med väg, allfartsvägarna kommer det att stå vår blomster som Gud har uppväckt i form av människor som har fått sin tro helbrägda jord och börjar räkna med Jesus och överlämnar sina liv åt Herren. Där står högväxta lupiner. Och Herren sa: det är alla de där kriminella som jag ska befria. De som ingen tycker om. De som ingen vill ha egentligen. I vissa städer är det till och med förbjudet att plantera lupiner. Men Gud, han ser varje människas värde. Och han vill att vi ska förstå att nu kommer det att växa överallt. Men Gud behöver någonting för att det ska ske. Gud behöver människor som har förstått kallelsen, som har förstått uppdraget och som säger: Herre, jag vill vara med. Farbror Rimfrost börjar känna av vårvindarna. Rimfrostens förbannelse i andlig mening känner av att den varma golfströmmen ifrån Jesu hjärta, blodet, det bara forsar in till behövande människor, och plötsligt är befrielsen där. Denna märkliga syn gjorde att jag blev så fascinerad och jag började prisa Gud. Redan igår kväll så sa jag att Herren har något underbart för er. Ikväll vill jag förstärka detta. Temat vi har den här helgen är inte för 3 dagar, utan gäller också kommande dagar. Min hälsning gäller inte bara Guds folk i Munkedal. Den gäller hela landet. Den gäller hela folket. Den gäller varje församling. De torraste bland de torraste, de mest ogudaktiga församlingarna kommer att få vara in under Guds kärlek om man bara vill göra det. Vårregnets tid
Det är den sista punkten. Vårregnets tid är inne. Gång efter gång, på nytt och på nytt, under de senaste åren har Joels profetia kommit till mig, där han säger han ska låta rikligt med regn komma över er, både höstregn och vårregn som tidigare. Jag upplever så starkt i hela mitt inre hur Guds kärleksfulla ögon tåras av en längtan att få dela med sig av sin andes kraft. Därför skriver Joel fyra ord som jag tycker är så fantastiska. Det skall ske därefter. Därefter. Efter vintern, efter rimfrost, efter kung vinter, då han har marterat landet, så ska det ske därefter att vår regn ska falla över landet. Och jag tror att nu är tiden inne, med tanke på det vi möter av strömningar i kristenheten som är så gudsfrånvända som de någonsin kan vara. Men med tanke på det behöver vi pålysa en helig fasta. Vi behöver tillåta visselblåsarna att blåsa i larmbasun på Sion, att utlysa en helig sammankomst. Och när jag sitter och skriver ner det, vågar jag säga, då hörde jag den där varma viskande stämman i mitt inre, med en vädjande stämma. Nå mina tjänare, må mina tjänare gråta framför överlåtelsens altare. Låt oss be Herren. Herre, tillåt inte ditt folk att förnedras mer. Låt inte ditt folk bli en nidvisa på de stora tidningsdrakarnas löpsedlar. Herre, låt ditt folk inta sin plats igen. I vårregnets tid vill Herren på nytt sända oss säd, vin och olja, så att vi ska bli mätta. Säden är Guds ord som förbliver. Vinet är den glädje som följer i lydnadens spår. Och oljan är den helige andes smörjelse. Jag trodde jag var färdig här, men jag var inte det riktigt, riktigt. Vårens tid ska följas av fruktbarhet. Vi ser på många ställen att något nytt är på gång. Människor, särskilt unga människor, har börjat söka något som är mer stabilt än vad denna värld erbjuder oss. Jag har flera gånger uttryckt min glädje över vad jag ser vad Gud gör i min hemstad, men också utöver landet. Så sa Herren, ställ en inträngande fråga ikväll. Och den ska jag ställa nu.
Vad väntar du för tid? Väntar du skördetid? Eller väntar du flera nödår? För min del vill jag tro att Guds önskan är att få använda oss alla att bärga den skörd som nu så hastigt håller på att mogna. Ortenilla parentolastigidia. När jag predikar det här ser jag just nu i min ande Sverige som ett skördefält. Det mognar. Sverige har mognat. Och axeln vajar fram och tillbaka i de många vindriktningar som blåser över landet. Och så hör jag stämman igen som säger: var finns de som vill börja skörda innan skörden förstörs? Och jag känner att hundratals vill svara: här är jag, sänd mig. Här är jag, sänd mig. Här är jag, sänd mig. Det är varken mallighet eller högmod att säga: Herre, här är jag. Jag står till ditt förfogande. Om du vill så vill jag bli använd. Och när vi ber så kommer Guds ande att röra vid oss. Och nu har jag nått till predikans ände. Jag bara känner: Birger, ikväll har du faktiskt varit lydig Gud. Ikväll har du inte tagit undan någonting. Du har hållit på längre än du brukar göra. Och du, jag vill säga oss en sak. Vi ska börja se förändring ske i landet som heter Sverige. Skördefälten vajar. Kan du se axeln? Men jag ser några ax som bryts sönder av religiösa vindar som alldeles uppåt väggarna. Och jag ser de som förstörs av okulta läror. Och jag ser de som fryser ihjäl eftersom kung Vinter inte vill släppa greppet riktigt. Men nu ska ett Guds folk öppna sig för Herrens heliga ande. Åh, mina vänner, alltså när jag delar den här gemenskapen, jag känner så oerhört starkt att Gud är mitt ibland oss just nu. Jag känner hur den heliga ande berör oss på ett helt enastående sätt. Vi ska inte mer figurera i tvivelaktiga tidningsartiklar. Vi ska inte mer tjäna mörkret. Vi ska inte kompromissa med världen. Soran sa: han kan inte stå med ett ben i världen och ett i församlingen. Och vad många det är som har försökt stå så bredbent. Och till slut går de ner i spagat och så spräcker de hela kroppen. Gud vill någonting annat. Skulle vi kunna ta det igen? Vi står på helig mark. Och ni andra kan komma upp och sjunga. Och så står vi bara på helig mark. Gud välsigna er i lovsångsteamet. Soran,
Du ska alldeles strax få ta över. Men vi står på helig mark. Vet du, ibland säger folk till mig, om du predikar så här kommer du inte få komma och hälsa på en enda församling. Jag bryr mig inte. För jag vet att jag har burit fram det budskap som Herren har gett mig. Då sjunger vi. Det finns änglar överallt. Låt oss bli. När vi står här, när vi står här inför Jesus, så vill jag be Ruben att frysa kameror här på oss. Så kom fram, Ruben. Halleluja. Tack älskade Jesus. Bara känner att det sprudlar utifrån dig, och du har ett budskap. Vår egen tekniker. Nu kommer inga kameror att flytta sig fram och tillbaka, utan det bara kommer hit till oss. Men det kommer en Guds man som älskar Jesus. Ruben. Halleluja. Åh, vi ber. Helig mark. Lite mer än 25 år sedan, 27 år sedan, så var det så att jag sa till Herren, jag är på väg att lämna dig. Men Gud hade en helt annan plan. Han visste precis exakt vad han ville göra med mig. Så han skickade en ungdomspastor, en kille in, och gav mig budskapet. Och han säger bara att du har tänkt så, tänkt så, tänkt så. Och säger jag till Herren, okej, om du är intresserad av mig, då är det bara en sak som jag vill se, och det är väckelse. Och jag vill se det med egna ögon. Jag är född i en pastorsfamilj där jag fick se undertecken under hela min barndom. Och jag sa, jag vill se det igen. Då tar Gud och sänder mig till en ort där tiotusentals, hundratusentals, ja idag miljoner har berörts av denna väckelse. Där är jag i timmar. Mötena är 8-9 timmar och man vill inte gå hem. Mötena går i varandra. Jag är där i 2,5 veckor.
Jag blev fullständigt impregnerad av Guds ande. Jag förstår ingenting. Kommer hem. Det första jag gör när jag kommer hem, det är att sätta mig och ska berätta för min fru. Hon bara märker att det är någonting som har skett i mitt liv. Ja, hon har förstått det innan, men här förstår hon att det är något mer. Och den elden sen dess har brunnit så den brinner från tårna och upp till huvudet. Och gång på gång så vill den bara på mer och mer och mer. Vill du ha den elden ikväll? Ja. Vill du ha den elden ikväll? Vill du se den i ditt liv? Ödmjuka dig för krossad under Herrens mäktiga hand. Låt han beröra dig. Bry dig inte om det. Du ska leva den övernaturliga världen i det naturliga. Du får en nöd för människor på ett helt annat sätt när du låter den helige ande beröra ditt hjärta. Du kommer i en förkrosselse totalt in i ödmjukhet, beroende ställning. Vad du än går igenom så ser du bara ordet som lösningen. Du bara förstår att ordet är sanning. Första bokstaven till sista punkten är sanning i Guds ord. Vad som än sägs runt omkring dig, vad som än är. Så är det bara sanningen, Guds ord. Det kan du fullkomligt lita på. Det är skrivet innan du föddes och det finns efter du är död. Sen om människor försöker att ändra det under det här årstiondet, det spelar ingen roll. Det stod långt skrivet innan de skrev det eller tänkte det. Därför är det så viktigt att du står i Guds ord och ödmjuk förkrossar dig under honom. Om du vill ha smörjelsen så ber jag dig sen komma fram och få tag på det ännu mer i ditt liv. Amen. Halleluja. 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 Syster, kom fram. Ta. Vi ska be nu. Du bor här i Munkedal. Du är med i den här församlingen. Jag ska be för ungdomar. Halleluja. Låt oss nu förenas tillsammans och be i Jesu namn. Halleluja. Halleluja. Far i himlen kommer in för dig. Halleluja. Jag tackar dig att jag får vara din dotter. Tack Jesus. Jesus, du som hör och du som ser, din arm är inte för kort. Herre, du vet vad som är på hjärtan. Du vet vad som finns. Du som har sett varje barn som inte ens är född. Oh, Jesus. Som det slår i varje livmoder. Och du ser varje barn som är fött. Alla åldrar. Och jag ber särskilt nu för våra barn, för tack våra Jesus, ungdomar. Halleluja. Jag ber här amen, för våra unga amen. Vuxna, vi ber, Herre. Jag ber för dem för våra i barn, Munkedals barn, kommun. Barn. Och med omna i Jesus, hela Västra Götalands län, i hela Sverige. Jag lyfter dem inför halleluja, dig, Herre. De tillhör dig. Du har sagt, låt barnen komma till dig, Herre. Och jag bara ber dig, Herre, om en barnväckelse, en ungdomsväckelse. Och sen skördarbetare. Sen skördarbetare, Herre. Sen skördarbetare. Och jag ber dig, Herre, för våra barn. Och jag ber dig att vi ska få vara visa och kloka, Herre. Och far i himlen, låt oss få vara exempel, goda förebilder. Herre, låt oss få gå före och visa, Herre, vad som är äkta. Amen, amen, amen. Åh Gud, jag bara ber dig, Herre, för våra skolor, våra förskolor, dagmammor. Och jag ber, Herre, för låg- och mellanstadieskolorna. Och jag ber för högstadieskolan. Jesus. Himmelske far. Amen.
det ska få vända stranden. Vi ber om gudfruktighet. Vi ber, Herre, att de ska gå till skolan, inte vara rädda. De ska få gå till skolan och känna sig trygga. Och du kommer, Herre, bara beskydda våra barn, Herre, från mörkesmakter, så vi drar dem ifrån dig. Abba, för jag ber dig, Herre, sänd skördarbetare så vi kan få vara med och vinna barnen. Hjälpa barnen till dig, Herre, att vi kan föra dem till dig, Herre. Jag bara ber om det, Herre. Tack, Jesus. Halleluja, halleluja. Jesus, Jesus, Jesus. Åh, Herre, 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 jag bara ber dig, Herre, att det ska vara få ett stopp, Herre, för de som lurar våra barn, Herre. Jesus, jag bara ber dig, Herre, att det ska få bli döpt i helig ande och eld, Herre. Halleluja, halleluja, halleluja. Väckelsens kraft. Jesus, Jesus, Jesus. Vi tackar dig, Herre, för hela kyrkorna, hela kommunen ska bli fyllda med barn och ungdomar, Herre. Himmelske far, varenda hörn i Munkerås kommun. Sen, Herre, jag ber dig, sen skördarbetare, Herre. Jesu namn, Jesu namn, halleluja. Far, vi är dig, vi ber dig, Jesus. Halleluja. Du ska inte säga att du är för gammal för att vara med och jobba med barnen. Herren påminner dig. Halleluja. Se inte till din ålder. Nej, nej, nej. Herren ser till ditt hjärta. Halleluja. Och barnen behöver mormor och morfar. Amen, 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 amen. Och barnen är det viktigaste som finns på Jesus hjärta. Halleluja. Han blev arg. Halleluja. När han sa lärjungarna, sa tyst, sa lärjungarna, stör inte Jesus, han predikar. För han sa, låt barnen komma. Och det är det det handlar om. Det är det det handlar om. Men Herren vill ha dig med att ta hand om barnen. Amen. För det är så här att det kommer, tror vi på väckelsen, så behöver vi förbereda söndagsskola, ungdomssamlingar, halleluja, och onsdagsklubben, torsdagsklubben, Jesus, och scouterna, halleluja, därför att vi har barn, amen, som inte, amen, kan sitta still. Halleluja. Men Herren kallar dig. Du behövs, för det finns inga fäder där ute för våra barn. Och därför hamnar de i kriminalitet och de hamnar i all gäng. Men tack, Birger, för vad Gud påminner om lupinerna. För vi ska se hur Herren kommer och rycker dem ifrån dem. Och Gud vill väcka sig i den här kommunen. Och jag vet det. Och vi vet det. Och vet ni vad? Det är ju så här att Gud vill ju ha väckelse i norra Bohuslän. Amen. Han älskar EPA, ungdomarna. Och jag tänker, varför har vi inte en EPA för? Det står Jesus loves you, så kör vi. Nej, men förstår ni, vi måste våga drömma, göra lite annat. För Jesus är faktiskt, han var där folket var. Halleluja. Han var ute och gjorde gott och tog dem med sen in. Han var där. Ja, ja, kär Jesus. Amen, amen. Tack, Jesus. Halleluja. Det finns många invandrare här i stan, eller hur? Det finns många invandrare här i kommunen. Liliana, du är från Colombia. Kom fram och be för invandrare här i staden. Halleluja. Halleluja. Åh, vänner, vi har Jesus. Be som, precis som du vill. Halleluja. Åh, Herren, tack för den kärlek som vi känner här. Halleluja. Oh.
Tack älskade Jesus. Herre, vi ropar, vi behöver den genuina kärlek, Herre, för att möta människor, Herre. För att möta vår församling, Herre. För att möta våra familjer, Herre. Jesus, Jesus. Vår land, Herre, det enda du vill är att vi ska älska människor, Herre, som du har älskat oss i korset. Det bästa fetten är till varandra, Herre, ett mjukhet, Herre. Det är sig själv, Herre, vi vet inte vad det är. Men vi vill lära oss, Herre, vi vill, Herre. Vi är hungriga, vi är törstiga, Herre. Vi vill inte mer, Herre. Tappa hoppet, Herre. Vi vill bara tro och gå, Herre. Och sprida evangeliet, Herre. Jag tror på detta, Herre. Jag tror på väckelse. Tack, Jesus. Men väck oss alla in i hjärta, Herre. Amen. Väck oss i våra hjärta, Herre. Amen. Rannsaka oss, Herre. Halleluja. Som aldrig mer du har gjort, Herre. Yes. Yes. Rensa upp oss, Herre. I tankar, i hjärta, i sinne, Herre. Gud. Jag orkar inte med det här, Herre. Tack att du rör vid våra hjärtan, Jesus. Åh, heligande. Heligande. Tack att du jobbar med oss just nu, Gud. Amen, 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 amen. Gud, vi ära dig. Oh. Halleluja. Familjerna, min man, mina barn, jag tror på detta, det är inte bara jag. Alla de jag älskar, de ska följa med till den heliga marken. Och vi ska nå människor i Jesus kärle. Vi ska se deras hjärta, vi ska inte se synder. För även om synder är större, Herrens kärle är mycket större. Vi ska se människor med ödmjukhet och mätta dem med kärle. Amen. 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 Tack Jesus. Tack Jesus. Jag tackar dig, Herre, för att du har tagit mig till Amen. Sverige, Herre. Åh, oh, Gud. Jag vill välsigna alla de här människor som har kommit från Amen. Sin egen hemland och lämnat hemlandet och kommit till Sverige, Herre. Åh, oh, Gud. Tack, Herre, för alla tack, de som är här. Tack, älskade Jesus. För tack, alla ungdomar, Herre. Barn, familjer, Herre. Halleluja. Hjälp oss att de ska känna sig hemma här. Amen. Älska Herre. Amen. Amen. Vi ska omsluta dem med din kärle, Herre. Med din nöd. Med din ödmjukhet, Herre. Att vi ska hjälpa varandra, Herre, med din kärle. Amen. Att vi ska ställa upp för varandra, Herre. Tack, Jesus. Jag tror på att vi är på helig mark, Herre. Amen. Jag tackar Herre för den här helgen. Jag tackar för den här segerpilen, Herre. För att det betyder mycket, Herre, i Guds riket. Den stämpel, Herre, som du lämnar här. Och den som vill ta emot, Herre. Bara säg, Herre, en eget ansvar, Herre. Men jag tror på seger. Jag tror tack på segerpilen. I vår församling, i våra liv, i Sverige, Herre. Amen. Tack Liliana. Halleluja. Birger, vill du komma fram? Vi ska sjunga tillsammans en sång. Jesus har en fråga. Och den lyder så.
Vem ska jag sända? Vem vill gå? Jesus, här är jag, sänd mig. Låt oss sjunga det tillsammans. Jesus, här är jag, sänd mig. Jesus, här är jag, sänd mig. Jag vill leva mitt liv i tjänst för dig. Jesus, här är jag, sänd mig. Jesus har en fråga, och den lyder så: jag sända, vem vill gå? Vem vill bära budet om att Gud är kärleken? Vill du vara med min vän? Jesus, här är jag, sänd mig. Jesus, här är jag, svag i din kropp, men Jesus kallar dig nu. Vet ni vad jag tycker vi ska göra i slutet av mötet? Du som bara vill visa hela andevärlden: jag tänker tjäna Gud framöver. Res dig från din plats, och så blir vi bara stående där framme, och så överlämnar vi vår tid, vår kraft, vår svaghet, vår litenhet till Jesus, och så kommer han att göra oss starka. Vi sjunger igen: Jesus, här är jag, sänd mig. Och så samlas vi bara alldeles här framme. Välkomna. Jesus, här är jag, sänd mig. Jag vill leva mitt liv i tjänst för dig. Jesus, här är jag, sänd mig. Här finns ännu plats. Vill du också vara med, så är du välkommen nu. Jesus, här är jag, sänd mig. Det är vår hjärtebön. Jag vill leva mitt liv i tjänst för dig. Hörni, säg bara till Jesus: ta mig som jag är. Nils Bolander, den märkliga väckelseprästen nere i Lund, skrev: trasiga redskap tar han i sin hand och arbetar med i sitt åkerland. Plogar
som ingen vill plöja med, ställer han i ordning den mästersmed. Spelar en låt på en sprucken violin så att man aldrig någonsin kan glömma melodin. Det är det undret Gud vill göra med dig idag. Han vill väcka dig, han vill tända dig, han vill bruka dig. Och därför ska vi nu bara be tillsammans. Vet ni, jag tror att vi ska göra det som en riktig överlåtelsebön. När jag ber med människor som vill bli frälsta brukar jag förestava bönen. Jag vet att ni är vana bedjare och ni kan be. Men jag tänker ändå förestava bönen. Och så ber vi samma bön tillsammans. Jag kommer att be tydligt, inte för fort, så att du kan repetera min bön. Jesus, nu kommer jag till dig. Nu kommer jag till dig. Jag vill leva mitt liv. Jag vill leva mitt liv. I gemenskap med dig. I gemenskap med dig. Herre, jag ber om nåd. Herre, jag ber om nåd. Att få vara ett verktyg. Att få vara ett verktyg. I din mästarhand. I din mästarhand. Jag ber. Jag ber. Rensa mitt liv. Rensa mitt liv. Förnya min ande. Förnya min ande. Låt mig se alla mina nära och kära bli frälsta. Låt mig få se alla mina kära och kära bli frälsta. Jesus. Jesus. Jag ber. Jag ber. Förvandla mitt liv. Förvandla mitt liv. Till ett äkta Kristusbrev. Till ett äkta Kristusbrev. Där människor kan läsa. Där människor kan läsa. Och se. Och se. Vilken kraft. Vilken kraft. Som finns i dig. Som finns i dig. Hjälp mig, Herre. Hjälp mig, Herre. Att inte peka finger åt andra kristna. Att inte peka finger åt andra kristna. Hjälp mig. Hjälp mig. Att ha samma empati som du har. Att ha samma empati som du har. Gör mig. Gör mig. Till en själavinnare. Till en själavinnare. Jesus, jag ber om detta. Jesus, jag ber om detta. Låt mig få vara en del. Låt mig få vara en del. Av den starka väckelsen. Av den starka väckelsen. Som vi alla behöver. Som vi alla behöver. Därför. Därför. Lägger jag mig. Lägger jag mig. Vid ditt altare. Vid ditt altare. Ta mig som jag är. Ta mig som jag är. Jag har inget att komma med. Jag har inget att komma med. Men du har sagt. Men du har sagt. Att du använder slitna själ. Att du använder. Herre, jag är ett slitet kärl. Herre, jag är ett slitet kärl. Och nu kommer jag till dig. Men nu kommer jag till dig. Amen. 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 Lägg nu händerna på varandra här framme. Och vara välsignad den du lägger händerna på. Välsigna dem en stund. Be inte så mycket för dig själv. För andra välsigna dig. Och så välsignar vi varandra överallt. Halleluja, halleluja, halleluja. Vi är det Jesus. Tack att vi får välsigna varandra. Halleluja, halleluja. Tack för vad du gör ibland oss. Halleluja, halleluja. Tack för andens härlighet. Halleluja, halleluja. Välsigna lovsångsteamet som står här och sjunger eller spelar. Tack att din ande är över dem. Tack att vi ser din härlighet i deras liv. Herre, de säger också, Herre, jag, sänd mig. Herre, de också Kristus brev. Tack gode Gud för de olika professioner de har i vardagen. Halleluja.
Tack att människor ska läsa dem som ett öppet brev. Åh Jesus, tack för nådens heliga ande. Tack för kraften. Tack för välsignelsen. Tack för flödet. Så kommer Martin fram och han brinner också för att berätta för oss vad Herren har lagt på hans hjärta. Och under tiden så ska Birger och jag vara nere och välsigna er. Halleluja. Tack älskade Jesus. Jesus Kristus får hålla sker alla sin i ensam och får hålla och hålla sker. Det finns en väg att leva det här livet som Soran och Birger har pratat om. Det är att ge allt. Att inte hålla någonting tillbaka. Att lägga allt för Jesu fötter. Att inte stå och komma med någonting som du tror är någonting värt. När man läser om Paulus så säger han i början av sin tjänst att jag är den minsta av apostlarna. Men i slutet av sin tjänst så säger han att jag är den största av syndare. Han har fattat, det beror inte på mig. Det beror på han som jag är i. Att vara i Kristus, att gå den väg som han har banat ut för dig. Det är då livet är ett liv. Det kom en ung man till Jesus en gång som trodde han hade ett rätt bra liv. Han kom till Jesus och sa, vad ska jag göra för att få den frid, få det liv, få rättfärdighet som du pratar om? Och Jesus tittade på honom och log. Håll buden, sa han. Ja, det har jag gjort. Jag är duktig. Jag har hållit dem sedan jag var liten. Och då tittade Jesus på honom igen och log. För det var en förmögen ung man. Sälj allt du äger och följ mig. Ge allt som du tror är någonting värt och följ mig. Ge allt som du tror är någonting värt och följ mig. För vi har ingenting i oss själva som vi kan komma till Gud med. Herren ser över hela jorden. Han letar efter dem som med sina hjärtan vill ge allt, vill ge sig hän, vill hänge sig åt honom. Han letar inte efter duktiga människor, han letar inte efter sådana som har massa utbildningar och fina diplom och visa upp på vägen. Han letar efter dem som vill ge hela sitt hjärta till honom, som vill ge precis allting till honom. Det är det han letar efter, det är det enda kriterien har. Det står att om vi försöker finna vårt liv, om vi försöker fixa till allting, om vi försöker lösa saker och ting, så kommer det inte funka. Men om vi mister våra liv för hans och evangeliets skull, då kommer det att fungera. Så lägg allt i Jesu händer. Lägg allt i Jesu händer. Då kommer det att funka. För det är som både Birger och Soran har sagt, alltså står du med en fot på bryggan och en fot i båten och båten ger sig av, så blir du blöt. Det kommer inte att gå. Ställ dig i båten. Låt Jesus leda ditt liv. Det är egentligen väldigt, väldigt enkelt. Hör vad han säger, gör vad han säger. Ha inte en massa egna idéer. Tro inte att du vet bättre än GPSen. Utan hör vad Gud säger och gör det. Då kommer det här livet som Birger och Soran har pratat om kunna bli verklighet i ditt liv. För jag är inte intresserad av att låtsas och leka kyrka och hålla på. Jag är intresserad av att se det som man hör berättat om. Se det i
våra bygder här i norra Bohuslän där inte sånt är vardagsmat än. Ge allt. Annars kommer det inte att funka. Lägg ner idéer, lägg ner allt du har som du är så stolt över, som du tror att ja, men det här är min sann. Såran börjar med att säga, vem är jag i Kristus? Och det är just det som är intressant. Inte egentligen jag, utan i Kristus. I honom. Hesekiel förs i en dröm till en dal full av ben. Till en dal som där det ser helt omöjligt ut. Har du känt så någon gång? Nej, det här går inte. Det här är omöjligt. Maria sa det när ängeln kom och sa att du ska bli pappa till Guds son. Hur ska det gå till? Med antagligen rätt mycket bävan och funderingar och grejer. Och det är precis så vi borde reagera. Hur har du tänkt att det här ska gå till, Gud? Förutsättningen för den armé som det står i någon översättning som blev i den här dalen full med ben, det var just att benen var döda. Hade de levt, hade de varit en till synes riktigt bra armé, så hade det varit kört. Men nu fick Gud klä dem med kött, klä dem med senor, med muskler och blåsa sin livsande i dem. Då blev det en mäktig armé. Det är det enda du och jag behöver. Det är att lägga ner våra liv och låta hans livsande få blåsa och fylla ditt liv. Där du är, där Gud har ställt dig, så vill han vara med dig varje dag. Det är så att alltså han är inte intresserad av oss bara när vi är i kyrkan. Han vill vara med dig när du ligger och skruvar, när du jobbar med det du håller på med, vad det nu är liksom. Han vill vara med oss överallt. Låt honom vara med dig överallt. För det är inte han som håller sig borta, utan det är vi som tror vi kan själva. Han söker överallt. Och han letar efter människor som säger, Herre, här är jag nu. Herre, jag vill ge dig hela mitt liv. Jag vill lägga ner mitt liv för dig, Herre. På stridsfältets höjd vill jag ge dig mitt liv. Det är det enda han söker av dig och mig. Ge dig helt till honom. Då kan det fungera. Då kommer benen få liv. Då kommer norra Bohuslän börja brinna. Då kommer din ort bli förvandlad. Men det är så att han behöver dig. Han behöver mig. Han behöver de döda benen. Det står det i där i Hesekiel 37, så står det här är statusen på Israels folk, på Guds folk. Det är kört. Det ligger en hop döda ben. Det finns inget hopp. Och så känns det ibland när man tittar ut över kristenheten idag, att det är vad är det här liksom? Men då säger Gud till profeten, kan de här benen få liv? Vad ser du när du tittar på ditt eget liv? När det är kört. När vi inte räcker till. När vi kommer till korta och känner att nej, det är dit Gud vill ha dig. Det är dit Gud vill ha mig. För då kommer vi ropa på hjälp. Det finns de som säger att genom nöd så kommer jag lära er att be. Det är ju synd, det ska behöva gå så långt. Men vi är ofta sådana.
Det behöver ju egentligen inte gå så långt. Vi kan söka honom precis lika bra när vi har det bra. Och han vill att du ska söka honom. Han vill att du ska ge allt. Han tittar över hela jorden. Står det i andra krönikeboken någonstans? Jag har det i anteckningarna. Vi får ta det någon annan gång. Han ser över hela jorden. Han ser överallt. I hans engelskan så står det, hans blick far fram och tillbaka. Och han letar för att se om han hittar någon som vill ge sig hän. Som inte vill ge lite grann, utan som vill ge allt. Då ska han med sin kraft komma och fylla på och bistå. Alltså det är ett gammalt svenskt uttryck, men alltså, han står bredvid, han står med, och med honom då kan vi förvandla den här världen. Utan honom så kan vi lägga av liksom. Men med honom så går det, och han vill ha med dig. Och det som vi gjorde nu är en väldigt, väldigt bra start. För han behöver dig. Ja, men jag är... Ja, jo, vi har alla såna. Mose, han kunde inte tala, liksom, sa han. Sen står det längre bak i hans, eller fram i hans liv, så säger han så här: nu ska jag tala, nu får du lyssna månen, nu får du lyssna solen. Så det hände någonting när han gav sitt liv. När han lämnade det han hade till Gud. Så sätt inte gränser på vad Gud vill göra i ditt liv, utan ge han allt. Har du inte hört något annat som har sagts ikväll, så hör det här: ge allt. Släpp taget om allting. Låt det inte finnas någonting i den här världen som håller dig tillbaka. Låt ingenting i den här världen hålla dig tillbaka. Ge allt till honom. Det är då det funkar. Det är då det funkar. Det är därför när ungdomar typ sen ger sig till Gud, så står man ju bara och är, det finns inget som är så ljuvligt. Men vet du, vi som lever och det härjar en massa grejer runt omkring, vi har en massa grejer som står i vägen. Lägg undan det och ge allt till honom. För det är så, när den här profeten Hesekiel blir förd till den här dalen, så säger Gud till honom vad han ska säga. Han ska profetera och säga till de här benen att få liv och sånt där. Han behövde göra någonting för att det skulle ske. Vi behöver säga ja till Gud. Vi behöver säga, det är det enda enkla lilla vi behöver göra. Vi behöver säga: ja Herre, du får mitt liv. Han är sån, han tar sig inte in med våld, utan han vill ha, ja. Han vill ha ditt okej. Han vill ha ditt allt. Då pratar vi. Då snackar vi. Då kan saker och ting hända. Ge allt till honom. Låt oss be. Kan vi ta den här Herren söker ett folk sen? Oj, otroligt att sitta och jobba, vet du. Åh, Fader, jag tackar och lovar och prisar dig, Herre, för att vi får komma till dig, Herre. Och du vet precis vad vi har med oss, Herre. Du vet precis vad som surrar i våra skallar, Herre. Men Herre, vi vill ge dig det som vi kan tycka är ynkligt, det som vi kan tycka inte är något att ha, och det är precis det du vill ha. Vi vill ge dig allt, Herre. Herre, vi ser och vi förstår rent förnuftsmässigt att det finns otroligt mycket människor som behöver lära känna dig, Herre. Tänd den eld i oss, Herre, som du har tänt i människor genom generationer i den här världens existens, Herre. Tänd den eld, Herre, i våra hjärtan, Herre. Den eld som brinner i dig, Herre. Den nöd som brinner i ditt hjärta, Herre, låt den få brinna i våra hjärtan, Herre. För vi vill ge dig våra liv, Herre. Vi vill ge dig allting, Herre.
Så ta och ge allt till honom. Hur går det? Ta med oss den sången och så får du ta över sen. Fram till någonting utan låter honom göra det han vill göra. Och det är det som folket säger var vi än går och åker. Tack att ni öppnar och stannar upp och låter Gud göra det han vill göra. För när, ibland så när mötena är en och en halv timme eller någonting sånt så rusar man fram till någonting. Men Gud har gett oss den här möjligheten. Vissa kanske orkar inte sitta i 3 timmar, men jag har inte sett att någon har lämnat ikväll. Och det är ett gott tecken på att imorgon så avslutar vi den här kampanjen. Eller vad ska vi säga? Vad ska vi kalla det här besöket? Ingenting är omöjligt för Herren. Och det som han har satt i dig, det här lilla säden som bara växer och han vattnar. Jag hoppas att man har upplevt under gårdagen och idagen att Herren bara vattnar. Och så kommer det att växa fram. Det kommer att växa fram. Pastor Per, känner du glädjen inför framtiden, eller hur?
Åh, Gud har verkligen berört mitt liv, Birgers liv. Och jag hoppas att Gud har berört ditt liv. Och ni som tittar också. Gud har en plan för Sverige. Vi har hört Martin säga, de är döda benen. Hur är det möjligt? Men för Herren är ingenting omöjligt. Halleluja. Och det är verkligen, jag vill uttrycka min tacksamhet till våra tv-tittare. Till varenda en som har gett och välsignat oss. Det är nämligen så här, jag såg det igår också, men jag vill säga det idag. Vi går och trampar på vatten. Djup, djup vatten. Vi vet, det är varenda program som vi gör kostar tiotusentals kronor. Vi har inte de här pengarna, men vi ändå gör det. För att Herren har sagt att vi ska gå. För många människor tänker, hur vågar ni göra detta? Ja, vi gör det ändå. Vi vet inte hur, men vi gör det. Och Herren på något sätt sänder en person eller fem eller tio personer. Till och med, jag har upplevt så när vi har avslutat fyra dagars resor med segerpilen. Och det kom inte så mycket pengar. Men dagen efter så ringer en man och så säger han, hur mycket fattas det? Jag vill ge dig. Halleluja. Så Gud kommer aldrig för sent. Marta och Maria, de trodde, åh, Lazarus, vår broder, han är redan fyra dagar död. Du kommer ju för sent, Jesus. Han kommer aldrig för sent. Jag sa precis i början, vi har ju det här stora berget som heter 3 miljoner kronor till 31 december. Hur ska vi besegra det här Goliat? Eller besegra det här Röda havet? Vi ska göra detta tillsammans med dig. Tillsammans med de heliga som älskar Jesus. Halleluja. Så vi bara ber just nu för givmildhetsande över våra tittare. Herre, vi bara ber. Du har gett oss vad vi har i våra händer. Vad vi har i våra liv. Det är att predika evangeliet. Och du kommer att betala. Du kommer att ta hand om oss när vi gör det. Så vi ber just nu för Vision Sverige. Låt oss be nu för Vision Sverige. Åh, för vår älskade tv-chefen Gaudat. Som bara brinner. Han är egyptier som bor i Norge. Men hans hjärta brinner för Sverige. Och han satsar miljoner och miljoner. För att vi ska kunna ha en kanal som predikar om Jesus 24/7. Åh, jag tackar dig Jesus för Gauda. Jag tackar dig Jesus för ledningen. Alla programledare, alla tekniker. Herre, jag ber just nu. Vi som är församlingen här inne i Munkedal. Vi ber just nu för Vision Sverige. Och du som sitter hemma. Lyft upp dina händer och tacka om du vill. Om du känner att du får den andliga maten när du zappar på din tv. Eller på Apple TV, eller på din padda, eller på telefonen. Och ibland så kan Gud tala genom sina talare, genom människor som bara talar till dig. Åh, jag tackar dig Jesus för alla gåvor som kommer just nu. Det är bara några minuter kvar av det här mötet, av det här programmet. Men Herre, du har ju en utväg. Du har ju en väg som heter raka vägen till ditt hjärta, Herre. Jag ber att många människor kommer till den här raka vägen just nu. Halleluja. Tack att du frälser människor, Jesus. Åh, jag ber för vår ekonomi. Att vi ska inte behöva stå här möte efter möte och bara be om pengar, Herre. Vi ber i Jesu namn att du ska förse oss. Så att vi kan proklamera seger även på det här området. I Jesu namn, halleluja. Tackar dig Fader, tackar dig Fader. Åh, jag ber just nu för morgondagen. Jag ber att människor som kanske tvekade, ska jag åka till Munkedal eller inte? Jag ber att ni som vill, kom imorgon. Halleluja. Det kommer bli fantastisk avslutning imorgon kväll. Åh, vi kommer att få Marie och Anders som kommer att leda lovsången. Det kommer bli fantastiskt och Gud kommer att vara med oss och mitt ibland oss.
Nu avslutar vi det här underbara mötet med lovsången. Det är några minuter kvar och ni bara kör det tills vi säger stopp. Okej, ni bara upphör namnet Jesus. Du tillsammans med oss, Birger, stort tack för predika. Pastor Per, tack för de små, korta orden, men de är fantastiska. Du talar till en enskild person på ett speciellt sätt. Tack alla ni som bad. Tack Martin för appellen. Tack lovsångarna. Tack till dig. Sov gott. Shalom. Och så ses vi imorgon. Nu sjunger vi sista minuterna upphör i Jesu namn.